Hej, då var det dags att titta på hur man skriver en laborationsrapport. Ett försättsblad är alltid bra att ha i sin labbrapport längst fram. På det här försättsbladet så ska man ha med huvudrubriken, det vill säga rubriken för laborationen. Och här är det då viktigt att tänka på att man inte bara ska skriva laboration utan det måste framgå vilken laboration det handlar om. Man ska skriva med sitt namn och här ska man ha med både förnamn och efternamn. Det är också så att om man laborerar tillsammans med någon, det vill säga om du jobbar ihop med en kompis när du gör din laboration, då ska du även ha med namnet på din kompis, det vill säga på den som har deltagit i försöket. På det här försättsbladet så ska man också skriva vilken klass man går. Man ska ha med datum, det vill säga när laborationen gjordes. Och i vilken kurs när man har gjort den här laborationen. I laborationsrapporten så ska man också ha med sin frågeställning, sin hypotes och en teori. Och frågeställningen den har man ju redan klar, den är ju redan formulerad innan man körde igång labben. Så det här är det bara att skriva av sin frågeställning. Likaså är det ju med hypotesen, den har man ju ställt innan man började laborera. Så här är det också bara att skriva av sin hypotes. Ibland ska man ha med ett teoriavsnitt i rapporten. Och ett teoriavsnitt kan man säga, det är ett faktaavsnitt. Och här kan det vara så då att man behöver söka information om det här fenomenet som man har undersökt. Och försöka hitta relevant fakta som du har med laborationen att göra. Ett tips kan vara då att börja titta i läroboken. Oftast är det så att laborationen har ju någon form av anknytning till det man gör i kursen. Så börja med att söka fakta i läroboken och sen kan man gå vidare och söka information på nätet om man tycker att man behöver det. Då är det viktigt att man tänker på att man är källkritisk så att man antecknar källorna och bara använder sådana källor som man tycker då verkar trovärdiga. I rapporten ska man också ha med vilket material man använt och hur man har genomfört laborationen. Och då ska det hamna under rubriken material och utförande. Här är det viktigt att tänka på att man ska ange all utrustning man har använt. Det är också viktigt att vara väldigt specifik här. Det räcker kanske inte alltid med att skriva en bägare utan man måste ofta ange vilken typ av bägare. Är det en 500 ml bägare eller en 100 ml bägare? Ja, det måste framgå i den här listan. Det måste också framgå om man har använt fler än en bägare. Har man använt tre bägare så ska man skriva tre bägare. Utförandet, det är bra om man skriver i något som kallas för passiv form och vi kommer återkomma till det alldeles strax. Det är också viktigt att man skriver i kronologisk ordning, det vill säga att man börjar beskriva det man gjorde först och sen så fortsätter man med det man gjorde och sist kommer ju då det man gjorde sist. Det handlar om att man skriver det i den tidsordningen som man gjorde. I utförandet är också viktigt att vara detaljerad. Det är ju så att du vet säkert exakt hur du gjorde, men ditt utförande ska vem som helst kunna läsa och följa och kunna genomföra den här undersökningen på exakt samma sätt som du gjorde. Så tänk på att vara detaljerad. Man kan nästan aldrig vara för detaljerad. Ibland så händer det att man får med sitt resultat i utförandet och det ska inte vara med i utförandet utan det kommer sedan under en egen rubrik då som heter resultat. Så ta inte med något resultat här och heller inga egna åsikter, det vill säga om man tyckte att det gick bra eller dåligt. Det ska inte finnas med i utförandet. Ja, vi ska titta på vad passiv form är för någonting. Och i en laborationsrapport så vill man inte ha fokus på vem som gjorde laborationen. Därför undviker man att använda jag, vi, dem, han och så vidare. Jag hällde upp vattnet i en bägare och sedan så mätte jag temperaturen och den var 20 grader. Här har man då använt jag, vilket är fel. Och istället då så kan man skriva om den här meningen i passiv form och då skriver man så här. 2 deciliter kranvatten hälldes upp i en 400 ml bägare. Sedan mättes temperaturen med en digital termometer. Och här är det då det här s-et på verbet som kännetecknar passiv form. Och gör man så att man använder passiv form, ja då kan man undvika att använda jag och vi och så vidare.
När du gjorde din labbrapport så har du gjort anteckningar om ditt resultat. Och i labbrapporten så ska det finnas med ett avsnitt som kallas för resultat. Här ska du alltså renskriva ditt resultat och oftast är det tydligast om man skriver ner det i någon form av tabell. Här ska det inte heller finnas med några egna åsikter utan det ska bara vara med de mätresultat man har fått. Det är viktigt att tänka på att man anger rubriken, det vill säga man tydliggör vad är det man har mätt, är det volymen man har skrivit ner eller är det längder eller är det omträtt som någonting eller är det pH-värde, då ska det framgå. Det ska också finnas med korrekta enheter, så har man mätt längder så måste man ha med då vad är det för längdenheter man använder sig av, är det centimeter man har mätt i eller är det meter och så vidare. I din rapport ska du också ha med ett avsnitt som heter slutsats. Och i en slutsats så tolkar man sitt resultat i sin undersökning. Man tolkar sina data eller sina mätvärden eller de observationer man har gjort. Och ofta handlar det om att man ska försöka hitta någon form av mönster eller något samband. Är det någonting till exempel som har ökat eller minskat? I slutsatsen så ska man också förklara de bakomliggande orsakssambanden till det här resultatet. Varför fick man det här resultatet? Vad är det som ligger bakom det här? Hur fungerar det? Och här är det också då viktigt att man kopplar sin slutsats till den teori som man har skrivit tidigare då i sin rapport. Man ska också skriva ner om hypotesen stämde eller om den inte stämde här. Det sista avsnittet i en labbrapport brukar ibland kallas för diskussionsavsnitt. Här ska du då ta upp de felkällor som du haft i din labbration. När det gäller felkällor så handlar det om att bedöma resultatets tillförlitlighet. Det vill säga att du ska tala om ditt resultat är tillförlitligt. Du ska kunna ge förslag på olika sådana här felkällor som har påverkat labbrationen. Och du ska också kunna ge förslag på olika åtgärder för att ta bort eller minimera de här felkällorna. Och ofta handlar det om att man byter någon form av metod eller material i undersökningen. Du ska också värdera felkällorna, det vill säga tala om är det någon felkälla som har påverkat resultatet mer och någon som kanske påverkat resultatet lite mindre. Det finns många olika felkällor och en generell felkälla det är en felkälla som gäller för de flesta undersökningar. Och här ska jag ge ett exempel på en generell felkälla. Eftersom jag bara gjorde ett försök så är resultatet ganska osäkert eftersom slumpmässiga fel skulle kunna ge ett felaktigt resultat. Det är en generell felkälla. Den gäller nästan för alla undersökningar man gör. Gör man bara ett försök så blir resultatet ganska osäkert och otillförlitligt. En åtgärd här då skulle kunna vara att man upprepar försöket 5 gånger och så räknar man ut ett medelvärde. Och det gör ju då att ett slumpmässigt fel som skulle uppstå, det skulle inte påverka resultatet lika mycket. Så här har man då gett ett konkret förslag till en åtgärd. Det är viktigt att tänka på att när man ska ge förslag på åtgärder så kan man inte skriva att man ska vara mer noggrann. Det är alldeles för diffust. Att vara mer noggrann kan betyda egentligen vad som helst. Så var konkret här och ge ett tydligt förslag på hur man skulle kunna ändra på labbrationen till nästa gång.